Hej på er och välkommen till en ny video av Spela med mig i barn i leksakskanalen. Den här leksaken känner ni redan säkert. Det är tandläkaren av Play-Doh. Men vi ska inte spela med Play-Doh utan med den här vita högen. Det är Super Sun. Och den ska vi använda nu för Drill and Fill-sättet. Hur ska vi kalla våran patient då idag? Jag skulle säga kanske Harald. Vi säger du, Harald, och jag har känt varandra ganska länge. Han är tredje gången i behandling idag. Först och främst ska vi göra några tänder med de här formerna. Men idag ska vi använda Super Sand istället för Play-Doh modellera. Sen pressar vi det hela. Här har vi den första delen av en tand och andra delen måste jag få ut nu. Och det här nu andra hälften, så överskottet ska bort först och sen kan vi sätta ihop båda här. Harald, du måste öppna munnen. Du ska få nya tänder nu. Så, det var den första tanden. Men Harald behöver några fler tänder. Så det tar nog en liten stund. Jag ska förbereda alla. Så, nu har patienten Harald fått alla sina tänder av Super Sand. Man behöver vara lite försiktig med de här formerna med Super Sanden. När den är klar så inte bara dra ut den utan ta fram dem genom att knacka lite på bordet så att de ramlar ut av sig själva. Så Harald, hur går det för dig då? Jag har ont i tänderna. Du har tandvärk? Ja. Okej, vart gör det ont då? Kan du visa det kanske på något sätt? Nej. Det gör ont överallt. Oj, alla dina tänder gör ont. Vad gör vi nu då? Vi kan inte dra ut alla dina tänder. Jo. Nej, vi kan inte dra ut alla dina tänder. Har du inga kvar? Hur ska du äta? Jag bryr mig inte. Du bryr dig inte? Jo. Då äter bara soppa då. Okej, du vill att vi ska dra ut alla dina tänder och du vill bara äta soppa? Ja. Oj, oj, oj. Okej, men då börjar vi helt enkelt med det. Du, det kan göra lite ont nu när vi drar ut alla dina tänder. Vi börjar med den första. Oh! Ja, det gör ont, det förstår jag nog. Man ser igen hur supersanden faller isär och andra tänder ramlar ur direkt. Harald, nu kommer tand nummer två. Som ni kan se, det stannar alltid kvar lite av sanden här. För att supersand är så mjuk och fluffig. Tredje tanden, Harald. Det gör verkligen ont. Hade jag en spruta så skulle jag ge den till dig, men den har jag tyvärr inte. Okej, Harald, jag tror att det räcker. Det är alldeles för brutalt här. Vi låter det vara nu. Har det blivit bättre? Nej. Harald, stackaren. Jag kan inte hjälpa dig tyvärr. Vad gör vi? Jag kommer imorgon en gång till. Du kommer imorgon igen? Imorgon är det onsdag. Tyvärr har vi stängt på onsdag. Men då låter vi det vara så här helt enkelt, Harald. Vad tycker du? Mina tänder ramlar ur. Oj, titta Harald. Problemet har löst sig helt och hållet utav sig här. Du har inga tänder kvar. Alla har ramlat ur. Som ni kan se är Super Sand verkligen supermjuk. Ja, Play-Doh-tänderna hade nog kanske inte ramlat ur på samma sätt. Men ändå, Super Sand är en riktigt bra alternativ till Play-Doh. Och jag hoppas att videon av Harald och mig har
var det bra att ni gillade den. Ge mig en tumme upp, lämna en fin kommentar och glöm inte att prenumerera på vår kanal. Hej då!